Hallå där allihop! Välkomna till en ny video. Den här gången är det jag, sambo och våran fyrbente följeslagare som far upp till våran älskade stuga. Vi har gjort det till en tradition att fara upp några dagar före julafton och fira en extra liten jul. Det blir lite paketöppning, lite glögg och några promenader med hunden. Så häng på så ser vi vad denna helg har att bjuda på. Nu säger jag att nu har vi inte tid att sitta här och pladdra honom igen. Då får vi! Thank you.
Så där då. Då var vi framme i stugan. Vi har precis fått igång brasan här. Det är fortfarande kallt som ni ser. Men det finns ju ingen tillförd värme så länge man inte har en eld igång. Ingen rinnande vatten för den delen heller. Men det är lite det som är charmen med stugan tycker jag i alla fall. Så nu väntar vi på att brasan ska göra sitt. Få upp lite värme i den. Men om du ser den där. Och jag har ju någon tradition som jag aldrig vill gå ifrån. Jag ska alltid gå ner till gapskjul och möjligtvis tända en eld. Så det ska vi göra. Och låta hunden få göra sitt. Sen blir det nog i säng något sån här tidigt. Om vi inte ska ta fram hockeyspelet ikväll redan. Han tog med ett hockeyspel, ett gammalt klassiskt hockeyspel. Så det kanske vi gör. Första nedsläpp. Yeah. Det var ingen bra idé att sitta ner, känner jag. Nej, jag sa ju det. Ja, då har vi sovit första natten i stugan. Eldat och spelat hockey gjorde vi hela kvällen. Det var faktiskt riktigt roligt. Många gamla minnen som väcktes till liv igen. Det är sånt där klassiskt. Jag vet inte, vad heter de hockeyspel? Ja, hockeyspel, bordshockeyspel. Ja, det var superkul. Nu ska vi ut på en liten kortis med hunden. Sen blir det att laga lite frukost. Bacon och ägg i vanlig ordning. Utan bacon så hade vi ju inte stannat kvar. Ska du vara med, Tor? Så efter lite bacon och ägg och en kopp kaffe så tar vi nog och åker upp till en utsiktsplats. Jättefint. Och har vi tur så kan man se ända in i Norge om vädret inte är. Men jag är lite tveksam. Ja, vi får se. Det är jättefint där uppe i alla fall. Thank you.
Det är stunder som denna som får mig att klara av den kommande arbetsveckan som annars skulle kännas ganska så grå och fyrkantig. Och att få dela den med sin bättre hälft, det kallar jag för en ynnest. Ja, så här ser det ut när man diskar uppe i stugan. Helt okej. Okay. Det är något väldigt speciellt med det här stället. Det är samma känsla varje gång jag kommer hit. Så nu ska vi alldeles strax fara upp till utsiktsplatsen som vi talade om tidigare. Så häng med så får ni se hur det ser ut där. Vägen upp stannade vi även till vid vårt favoritvattenfall. Det är lika vackert sommar som vinter. Ja, då var vi uppe på toppen. Men någon utsikt i Norge, det blir det inte. Det var ganska så disigt här uppe, men det är rätt häftigt ändå tycker jag. Jag snöar ganska duktigt här. Ser man på träden, de är täckta ifrån alla håll. Så nu tar vi fram glöggen och dricker lite glögg. Lyssnar på lite julmusik. Sådär. Jag har fått ett jättefint ställe att ta Gustav Anke. Han har 3D-printat en hållare för vanliga gasoltuber. De blir så väldigt vingliga om man kör med en liten brännare på. Men med den där står den hur stabilt som helst. Så tack Gustav! Ja, en mugglögg eller en kopp. Mugg. Ja, en mugg är det. Glögg i vinterlandskapet för att boosta julkänslan lite. Hemma i Falun har den nästintill uteblivit i år. Det var väldigt dåligt med snö och även kyla. Som kallas någon minus bara.
Och ikväll blir det julbord i stugan, eller julmat åtminstone. Och lite julmusik. Så vi maxar jultraditionerna här, den här helgen. Skål! Tillbaks efter en liten tur och nu ska vi ta en liten promenad med hunden bara. Nej men, vad? Är det till mig? Nej, oj, ja, just. Mm. Där då. Då har vi julpyntat stugan och julmaten är på gång. Vad blir det? Köttbullar, prinskorv, potatis, sill. Gustavskorv. Och vad är mer? Klassiken. Ja, ägg såklart och ja, vad är det där nu heter? Rödbetssallad, ja. Så vi har slängt upp lite julbelysning här. Mysigt som 17 är det. Så. På grund av min självklara vinst i bordshockey igår så har jag tänkt att jag ska ge mig själv ett handicap, med andra ord. Så vi tar en öl. En fin, en stark öl. Skål. Men du var jävligt bra, det måste jag undra dig. Det där du sa nu kommer jag höja volymen på fullständigt. God morgon allihop. Och du på och packar ihop här i stugan. Jag tyckte det var så väldigt kallt i natt. Gick ut och kollade termometern. 18 minus helt plötsligt. Och det är bitigt. Ja, då är vi nästan klara med packningen. Och snart far vi hemåt. Jag tänkte bara visa hur fint det är på berget där bakom. Solen ligger på. Här är lika överallt. Så helt klar blå himmel idag. Och det ser ut som man har strött lite guld på träderna. Det här är fantastiskt. Men, allt har sitt slut. Så packar vi och far hemåt. Men vi ska ta en liten väg, en annan väg än den vi åkte hit åtminstone. Så ni får se lite fina vyer. Då säger vi tack för denna gång till stugan. Nu får vi hemåt. Men det är lätt att vilja stanna kvar här. Speciellt en sån här dag när solen ligger så fint. Ja, det blir fler gånger. Thank you.
Så där då. Då är vi snart åter hemma i stan i människobyn Falun. Jag har haft en helt magisk helg. Trevligt väder, gott att äta, gott att dricka och gott sällskap såklart. Även Tor är utslagen. Han ligger där bak och vilar. Fantastiskt väder har vi haft. Speciellt idag. Solen kom fram och bergstopparna blev alldeles gyllengula. Det var jättefint. Och lite julkänsla infann sig i vinterlandskapet. Det var jättefint. Så tills nästa. Ni vet vad ni ska göra. Gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi nästa. Tack för att ni har tittat. Ha det! Hejdå, hejdå!